Välkommen till del 4 i CAD här. Det handlar om hur vi ska rita en installation, en komplett elinstallation. I del 4 här nu så ska vi göra en trappkoppling. Alltså vi ska ha två stycken brytare som är i kontakt med varandra för att kunna tända och släcka samma armatur. Och eftersom det är så att vi har tre dörrar i det här stora rummet så är det så att jag tänkte att vi skulle börja med att använda oss av bara två dörrar. De två högst upp. Och då är det så att med två stycken brytare, alltså som är kopplade i trappbrytare, så ska de alltså kunna tändas och släckas ifrån varsin dörr, samma armatur som kommer finnas i mitten av vardagsrummet. Och längre fram så kommer vi gå igenom hur man gör ifall man har en tredje dörr som vi har längre ner här. Men som det ser ut nu så ska vi använda oss av de här två dörrarna högst upp för att göra det enkelt för att kunna förstå sen hur en belysningsgrupp kan se ut när vi har tre dörrar. Men i det här fallet så ska vi alltså använda de här två dörrarna. Och då gör vi som brukligt där att vi sätter ut först centralen. Och den hittar vi ju längst till vänster, va. Och det var det ju så att där vi hade centralerna, där har vi ju den centralen vi vill ha. Och då skulle det vara alltså ifylld. Och det betyder alltså att den var infälld i väggen om den var fylld. Apparaten var fylld. Och då gör vi så att vi placerar ut den ungefär på samma ställe som vi placerade ut elcentralen förra gången. Det var ju ungefär här, va? Och då sa jag ju att om det är så att ni kommer på att ni har placerat den fel eller någonting, så kan ni alltid högerklicka på centralen och flytta på den sen till något annat läge, va? Och det kan man ju göra sen också, så det behöver man inte göra nu. Och det andra som vi gör är att vi placerar ut kopplingsdoserna. Då tar vi infälld också. Och i det här fallet så är det ju så att vi behöver egentligen bara en kopplingsdosa. Och vi ska gå igenom och förklara varför vi behöver egentligen bara en kopplingsdosa. Man kan ha flera också. Det är inget fel. Men rent ekonomiskt sett så ska man egentligen och estetiskt sett ha så lite kopplingsdoser som möjligt. Inte mer än nödvändigtvis. Och som vi har gått igenom förut så är kopplingsdoserna till för att koppla i. Det betyder alltså att man kopplar inte i andra saker helst. Alltså man kopplar inte i kablar som ska gå vidare någon annanstans. I till exempel apparatdoser och sånt. Utan det gör man helst i kopplingsdoser. Nu är det ju så att ni har ju säkert sett de här inkopplingsfilmerna som vi har, och då har ni säkert sett att på strömbrytarna så brukar det finnas ett X eller ett B som man kan koppla vidare vissa kablar. Men när det handlar om alltså att koppla vidare en grupp som man gör i en kopplingsdos, alltså att neutralen är med och jorden är med och fasen är med som ska alltså gå vidare någon annanstans, då är alltså kopplingsdoserna ämnat för det. En apparatdosa är inte ämnad för att kunna ha flera olika kablar som kommer dit för att sen gå åt flera olika håll. Det blir alldeles för trångt, och är det alldeles för trångt i en apparatdosa så kan det också bli så att det kan uppstå fel. Eftersom miljön är inte lika stor, alltså ytan där man kopplar är inte alls lika stor som i en kopplingsdosa. Men vi släpper det för tillfället och så sätter vi ut den här kopplingsdosan här nu. Och eftersom vi jobbar med ett program som man kan editera i, så kan man ju alltid ta bort en kopplingsdos och sätta dit den till. Eller ja, man kan alltid ändra. Och som vi har förklarat förut så ska vi försöka rita en ritning så estetiskt som möjligt. Det betyder alltså att i det här fallet så sätter vi alltså ut kopplingsdosan ett hack ifrån väggen, va. Och när vi har gjort det så har vi alltså brytarna som vi ska sätta ut. Och då är det ju bra att veta vad det är för brytare vi ska ha. Och det är ju infällda som vi ska ha. Och symbolen för en trappbrytare ser precis likadan ut som en enpolig brytare.
Det är ju så att en trappbrytare är ju ämnat för att både kunna användas som trapp och för att kunna användas som enpolig brytare. Så därför trycker vi på den och så sätter vi ut den. Och så sätter vi ut den där. Och då är det så här att när vi sätter ut den andra så försöker vi sätta den i samma linje som den brytaren som vi har satt ut. Och det blir ungefär där då. Då har vi alltså fått ut de två stycken brytarna som det var ämnat för. Och vi har satt dem på rätt ställe om dörren också. Eftersom vi sa att en brytare alltid ska vara där vi har handtaget, va? Aldrig bakom ett gångjärn, alltså bakom en dörr. Utan precis där man öppnar dörren så att man kan komma åt brytaren. Och sen har vi också valt att sätta brytarna inne i salen. Så när man kommer in så tänder man det där. Då ska vi göra så här att det som saknas nu på bilden, det är ju ledningar, ledningsmarkeringar och armaturen. För vi sa ju att vi skulle ha en armatur som vi skulle tända och släcka. Och då kan vi göra så att vi kan börja med att vi placerar ut ledningarna till att börja med. Innan vi gör det så finns det ju en fråga som kanske uppstår hos er. Och det är det här, varför skulle vi bara placera ut en kopplingsdosa? Ja, i mitt fall som jag har ritat så försökte jag rita det så ekonomiskt sätt som möjligt. Och därför placerade jag bara ut en kopplingsdosa. Och då kanske det är någon som menar på att men en kopplingsdosa är inte sådär jättedyr. Nej, det är inte så jättedyrt. Men om vi säger att ni skulle göra en installation som visar sig vara gånger 100 lägenheter. Tänk er att det är en gård till exempel som ni ska göra, va? Och då är det ju så att det blir faktiskt, då rusar det iväg i pengar. Och då är det inte bara kopplingsdosa, va? Utan då går det åt andra saker också. Att man ska koppla i kopplingsdosan. Kanske vagon eller andra inkopplingssaker. Det kan ju finnas andra också. Och kabel också, va? Så att vi gör så här. Jag gör i alla fall så här att jag sätter ut en kopplingsdosa och sen drar vi kabel dit, och då visste vi att vi hittade på ritan, och då tog jag linjer där, va? Och så går jag ut med en linje och sen är ett hack ifrån väggen och sen ner till rytaren, högerklickar, väljer att ta upp centralen lite högre. Och här ser ni en sak att nu kommer ni se att men du ritade ju inte ända till centralen. Nej, det gör ingenting. Börja bara rita vidare. Och så kommer man upp till centralen där. Så ja. Då har vi alltså ritat upp till centralen. Och eftersom vi sa att en brytare, en trappbrytare står i kontakt med varandra, så måste vi alltså ha en linje mellan dem också, va? Då gör vi så. Då drar vi ut en linje. Estetisk som vi sa förut, ett hack ifrån väggen, va, som vi har där. Och nu är det alltså en armatur som saknas, och då sätter vi ut, och då väljer vi att sätta ut den ungefär här, va. Och nu kommer nästa fråga säkert ifrån er. Hur ska vi då dra ut den här kabeln till armaturen? Ja, det finns faktiskt olika sätt som man kan göra det, och inget sätt är fel. Bara så länge som det är estetiskt rätt, så att det är lättläsligt att se. Då finns det faktiskt olika möjligheter, och jag tänkte gå igenom båda möjligheterna. En möjlighet är att man skulle kunna rita ut till exempel kabeln att den gick åt det här hållet. Och att den kommer sen gå in i mitten av armaturen här när man flyttar på den så. Det blir faktiskt väldigt fint. Inget fel med det. En annan möjlighet finns också, då ser ni ju att det var ett hack ifrån väggen här också. En annan möjlighet finns också att man kan faktiskt gå snett ut 45 grader. Och det är faktiskt en ny sak som vi aldrig har gått igenom i den här filmen. Men jag ska visa den möjligheten också. Jag ska bara ta bort den här kabeln först. Radera den. Och då ska vi se, om vi går till mitten av den här. Och då ser ni ett.
Sätter på snatten. Snatten ska man alltid använda. Ett hack ut. Och så snett neråt. Och då ser ni alltså att kabeln som jag ritar nu, den går faktiskt ett hack ifrån den andra kabeln. Och så ner till mitten utav armaturen. Ska jag bara flytta på den och sätta mitten där. Sådär. Och det är bra att känna till båda sakerna. Varför då? Jo, därför att när vi börjar bygga på mera saker i det här vardagsrummet. Uttag. Mera belysningar. Flera uttag. Då kan det bli att det går ut kanske många rör. Eller ledningar ifrån den här kopplingsdosan. Och för att få det snyggt så måste man kunna de här olika knepen. För att hur fler saker som man gör när man börjar rita, desto svårare blir det att få det fint ifall man inte har gjort det ordning och reda ifrån början. Då finns det bara en sak här nu då som saknas. Och det är alltså ledningsmarkeringarna. Och då var det ju så att de förra filmerna som jag sa, så var det ju så att behövde ni mera information om hur man kopplar en brytare och en central och de här ledningsmarkeringarna, hur det ser ut lite mera praktiskt, så har jag de här filmerna som heter Inkoppling, där man kan se hur man kopplar de här brytarna. Och då ser man alltså färgen på kablarna och hur en kopplingsdosa ser ut och hur en central ser ut när man öppnar den och baksidan av en brytare och sånt. Så där finns det mera information att hämta. Men vi ska göra så att vi sätter ut nu ledningsmarkeringarna. Och då är det så att ifrån centralen så ska det alltså gå en fas som går till kopplingsdosan. Och så ska det också gå en neutral till kopplingsdosan och en jord. Och ni som undrar ännu en gång varför ska det gå de här kablarna, så säger jag som jag alltid har sagt, kolla på filmerna om inkoppling praktiskt. För där går det mera djupare in varför man använder de kablarna som man gör. Och hur man kan få hjälp för att förstå det. Det är väldigt utförligt och väldigt pedagogiskt med animationer som jag har lagt upp där. För att man ska kunna förstå det. Då gör vi så att då sätter vi in ledningsmarkeringar här. Och det är ju så att de här filmerna handlar ju om CAD. Det betyder alltså att hur man ritar och hur man gör det estetiskt korrekt. Och då går vi alltså till ledningsmarkeringar. Och då sa vi alltså att det skulle finnas en fas där, va? Det betyder alltså en där. Och så skulle vi ha en neutral och en PE, alltså jord, protect earth står det för. Och då trycker vi där. Och så har vi storleken på 200 som fungerar bra. Och så lägger vi ut den. Och så kommer alltså fasen in här. Och så ska det alltså gå ner en fas hit eller en fas dit. Det spelar faktiskt ingen roll. Utan det är så här att går in en fas till den högra, då måste tändtråden gå ut ifrån den vänstra. Och går fasen in i den vänstra, då går tändtråden ut ifrån den högra. Och ni märkte här alltså att jag sa tändtråd. Och då har vi alltså lärt oss att tändtrådens uppgift är att tända någonting. Va? Det är en styrd fas. Det betyder alltså att den tänder och släcker armaturen. Och bara för att de här två brytarna ska kunna funka i samverkan med varandra, så krävs det alltså att de har också två stycken kommunikationstrådar. Eller mellantrådar som man brukar säga med andra ord. Som går emellan de här brytarna. Bara för att den ena brytaren ska veta vad han gör, vad den andra gör. Och vad den andra brytaren ska veta vad den första brytaren gör. Alltså det finns två stycken trådar däremellan. Och då är det så att när vi tittar på den här kopplingsdosan, då betyder det alltså att det ska alltså gå ner här då tre stycken trådar. Därför att om det går ner en fas här, så måste det komma upp då två kommunikationstrådar. För vi sa ju att går fasen in i den ena, så måste alltså tändtråden gå ut ifrån den andra brytaren, va? Så därför gör vi så att vi sätter in då ledningsmarkering här. Rita ledningsmarkering. Och det betyder alltså att det är ingen neutral eller jord som ska gå ner dit. Utan det är ju bara tre stycken kablar. Alltså fas,
och två stycken mellantrådar. Och då sätter vi ut dem där. Det betyder alltså att här emellan nu så kommer det alltså gå, vad då för något? Jo, de två mellantrådarna ifrån denna brytaren ska alltså gå till denna högra brytare. Och ifrån den högra brytaren så ska det sen gå ut en tredje kabel som är alltså tändtråden. Och då gör vi så att då sätter vi ut den också. Och då kan man göra så här nu, ett litet knep. Antingen kan ni gå upp till rita och ta ledningsmarkeringar eller trycka på vänstra knappen på musen. Då får ni fram det på en gång. Och så trycker ni på OK. Och så kan vi sätta ut den där. Och det betyder alltså att det enda som vi har kvar nu, det är ledningsmarkeringen som ska gå till armaturen. Och då kommer frågan här nu. Vad är det för kablar som ska gå till armaturen? Ja, vilka kablar är det som ska gå där? Jo, en armatur måste ju alltså ha en tändtråd, va? Och tändtråden kommer ifrån alltså den högra brytaren. Och det betyder alltså att för att lampan ska tändas och släckas så behöver den en återledare. Och återledaren i det här fallet är ju neutralen som det alltid är, va? Och då har vi alltid sagt att fram till en armatur så ska man alltid dra jord. Oavsett om det är en utsatt del eller inte. Och då gör vi alltså så att då måste vi gå upp till rita. Och så måste vi ta alltså ledningsmarkeringar. Och så tar vi alltså, vad var det som skulle gå dit? Jo, en tändtråd och en neutral och en jord. Och det är precis det vi har i bilden här, va? En tändtråd, en neutral och en jord. Och som sagt, vad som innan, utan att vara tjatig, undrar ni varför det ska vara en tändtråd, en neutral och en jord? Titta på inkopplingsfilmerna som går in väldigt djupt på det här och förklarar minutiöst. Så trycker vi på OK. Och så sätter vi ut det här. Och så högerklickar vi på musen här nu. Och då har vi alltså fått ut nu en komplett trappkoppling här, va. En belysningsgrupp för det första. För vi har ju bara en kabel som kommer ut från centralen. Det betyder alltså en belysningsgrupp som vi har. Så när man tänder och släcker så tänder man alltså och släcker ifrån två stycken brytare. Alltså trappbrytare. Symbolerna för trappbrytare. Och så tänder man och släcker armaturen, alltså symbolen för armatur, ett kryss, va? Och så har vi fått med ledningsmarkeringarna. Och vi har fått det väldigt fint, väldigt estetiskt och lättläsligt som det ska vara. Det är inte så många olika brytare som finns med i installation, men vi har några stycken kvar när det handlar om belysning att gå igenom. Sen finns det ju olika andra belysningsstyrningar. Som till exempel när det handlar om smarta hem. När det handlar om KNX eller DALI-system av olika slag. Det finns det ju väldigt mycket. Men vi börjar med det enklaste och sen avancerar vi efterhand. Det här var allt för den här gången. Och då har vi lärt oss elcentralen. Placera alltid ut den först. Placera sen ut kopplingsdoserna. Och är det så att ni kopplar och ni placerar ut för många kopplingsdoser så kan ni alltid ta bort efterhand. Eller sätta dit efterhand också. Därför att det här programmet är ju ett editeringsprogram, va. Och brytarna sätter ni ut. Och så på slutet sätter ni alltså ut kablarna med ledningsmarkeringarna. Tack för mig. Och är det några frågor eller någonting så vet ni alltid att ni kan gå in på www.danikonsult.se för att ställa många frågor där. Och jag är helt öppen för feedback om det är någonting angående filmerna också eller om det är nya filmer som ni vill att jag ska lägga ut. Flertalet av de filmerna som jag gör är ju på efterfrågan för utbildningssyfte också. Tack för mig och fortsätt att öva och se om de här filmerna flera gånger om och träna så att ni blir duktiga. Lycka till, hej!